Om ni har fått ert morgonmål så ska vi ta börja det här morgonseminariet, frukostseminariet. Mitt namn är Mikael Still, välkomna till Noga. Jag är en av grundarna av Noga här för ett par år sedan och sitter också idag i Nogas styrelse. Det är roligt att se så många här på vårt frukostseminarium. Idag ska vi tala om rubriken Bokföringen är företagarens backspegel och budgeten är din vindruta. Jag tycker att det är alltid viktigt att man har liksom en ram för det som man försöker det här förmedla. Backspegeln ser ju ut så här. Vi är alla bekanta med den och vi vet hur viktigt det är att se backspegeln. Till exempel när man ska byta fil. Eller när man ska bromsa in. Eller göra andra manövrar. Vi ska se om jag får den här filmen att funka. Vi trycker på knappen där. Förhoppningsvis. Det här är alltså backspegeln. När man ser i backspegeln ser det ut så här. Jag vet inte vad ni tycker, men jag blir närmast illamående när jag ser på det där. Men det som jag påstår är att de flesta företagare, de har bara tillgång till backspegeln när de kör. De tittar bara bakåt, de har bara bokföringen. Och det här, man kan fråga sig, skulle man våga köra den här motorcykeln om man bara skulle ha backspegeln? Skulle man våga köra bil om man bara skulle ha backspegeln till sitt förfogande? Nu vill jag inte på något sätt minimera rollen av bokföringen, av redovisningen och rapporteringen, för det är klart att den är viktig. Vi måste ha backspegeln i skick. Om vi ser en sån här fragmenterad bild, så det är också väldigt svårt att veta varifrån vi kommer, var vi har varit och var vi står. Så därför innan jag går in på det här med vindrutan, det vill säga budgeteringen, så tänkte jag säga några ord om backspegeln, om bokföringen och hur viktig den är och hur viktigt det är att den är i skick, den är putsad och ren så att vi ser klart och tydligt. Jag ska börja med varför man ofta inte kan lita på månadsbokföringens resultat. Jag ska börja allra högst uppe. Det här är en liten text men ni kan säkert följa med. För det första så kan vi ha fel i omsättningen. Jag frågar, är alla leveranser faktiskt fakturerade på rätt period? Det är inte självklart att allting som vi har presterat den här månaden, det är den sista oktober idag. Om vi tittar på bokföringen imorgon, är alla leveranser fakturerade? Och om de är det, har vi någon kund som får en årsrabatt? Och idag är det den sista oktober och 10 av årets 12 månader har gått. Och kanske den här kunden, när vi tittar på det här, hur mycket kunden har köpt av oss, så inser vi att kunden kommer att göra sig förtjänt av den avtalsenliga årsrabatten. Men har vi tagit det i beaktande eller kommer det att komma som en kalldusch när vi gör bokslut i december? Men om vi har första raden i resultaträkningen i skick, så kan vi fortfarande ha fel i försäljningsbidragen. Är alla inköp registrerade på rätt period? Eller har vi fått in grejer i lagret, men fakturan har inte kommit från leverantören ännu? Det är den sista oktober idag, inte har fakturan kommit än. Men om vi har periodiseringen av inköpen i skick, så frågar jag, är lagerförändringen rätt beaktad? Eller är den beaktad överhuvudtaget? I 9 fall av 10 när jag tittar på bokföringen i ett litet eller medelstort företag, så kan jag konstatera att lagrets värde är detsamma i januari som det var i december. Det är samma i februari och mars och april, också i oktober och november. Det är först nästa december som vi inventerar och bokför en lagerförändring. Och vi inser ju allihopa att det här betyder ju att det är ganska sannolikt att lagret inte har rätt värde och att vi därför inte har noterat
den relevanta lagförändringen. Vi kan ju ha tur så att lagret alltid har samma värde, men det är osannolikt. Och på samma sätt som vi kanske har ett ramavtal med en kund, så kanske vi har ramavtal med en leverantör och vi har gjort oss förtjänta av en volymrabatt nu när vi har köpt så här mycket under 10 månader. Men har vi tagit det beaktande eller får vi en lottovinst när vi gör bokslutet och när vår leverantör skickar kreditfakturan för den här volymrabatten? Men om vi har fixat allting med inköpen så att det är rätt periodiserade och allting är medtaget, så kan vi fortfarande ha fel i rörelseresultaten. I 9 fall av 10 när jag tittar på bokföringen i ett litet företag så har semesterlöneskulden samma värde månad efter månad efter månad. Och det vet vi att för varje månad som våra arbetstagare jobbar hos oss så förtjänar de 2,5 dag semester till. Men sedan när de tar ut semestern, ja då har de ju förbrukat sin rätt till semester. Så att egentligen så borde semesterlöneskulden hela tiden leva med hur mycket semester vi är skyldiga våra arbetstagare. I 9 fall av 10 när jag tittar på bokföringen i ett litet företag så finns inte kontot avskrivningar med överhuvudtaget. Därför bokföringsprogrammet är så smart så det visar inte sådana konton som har saldo 0. Men 11 månader av 12 så har avskrivningskontot saldot 0. Och årets alla avskrivningar, 25% av restvärde på alla våra fasta tillgångar, kommer som en kalldusch. Vi trodde att det hade gått bra, men sen kommer den där arma bokföraren och säger att du måste göra avskrivningar också. Har vi periodiserat stora och sällan återkommande betalningar förr i världen, så det här kunde man betala pensionspremien en gång i år eller en gång i halvår eller en gång i kvartalet. Nu gör man det vanligtvis månadsvis. Men det finns andra försäkringar som vi kanske betalar 1, 2 eller 4 gånger i året. Det är inte den fakturan är inte kostnad för den månad när den kommer, utan vi har ju försäkringsskydd varje månad. Så det borde egentligen stå som kostnad en 1/12 av försäkringspremien per månad. Och har bokföraren fått kännedom och rätt beakta ovanliga poster, till exempel om vi har något bidrag från NTM-centralen, så det här borde vi kanske ta med det i beräkningarna hela tiden medan vi genomför vårt projekt, så ska vi få en mer rättvisande bild. Har vi fixat allting här under övriga rörelsekostnader, löner och avskrivningar och så vidare, så kan vi fortfarande ha fel i resultatet för bokslutsdispositioner och skatt. Om vi har ett lån som vi amorterar och betalar ränta på en gång i år eller en gång i halvåret, så borde den här räntan periodiseras, för den löper ju varje dag och varje månad. Den är ju inte en kostnad just bara precis när vi råkar betala den. Men har vi till och med varit så framåt så vi har periodiserat räntorna, så har vi fortfarande vanligtvis fel i periodens resultat. För vi betalar ju förskottsskatt vanligtvis. Och den är precis vad namnet säger, en förskottsskatt. Det är någonting som vi betalar till beskattaren baserat på hur det gick i fjol, eller egentligen i förfjol. Och har ingenting att göra med hur det har gått i år. Så egentligen borde vi för varje månad boka upp 20% av månadens beskattningsbara vinst som månadens skatt. Och så bokar vi förskottsskattebetalningarna mot samma konto i balansen, och balanskonto visar hur mycket skatt vi för tillfället är skyldiga eller här betalar för mycket i förhållande till hur mycket vi behöver betala baserat på vårt resultat. När vi har gjort alla de här grejerna, då kan vi säga att nu har vi putsat bakspegeln så att den visar en vettig bild på var vi har varit och var vi nu står. Nåja, det var det. Sedan tänkte jag tala lite om digitalisering. Och jag har kallat det här för digitalisering 2.0. Vad menar jag med det? Jo, i begynnelsen så hade vi, nu talar jag 1400-tal. Det var före digitaliseringen. Då hade vi en kille som hette Luca Pacioli. Han var en italienare. Han uppfann den dubbla bokföringen. Debet och kredit.
Och vi hade bokföringsboken. Vi skrev in det här i böcker på papper. Men sen kom ADB-bokföring för den som var med på den tiden. Vi talar nu kanske 1970- och 80-tal. Och sen kom Excel. Och ekonomichefer och kontrollers så fick ett verktyg att blända alla med. Nu kunde vi bolla siffror från höger till vänster och bakåt och framåt och upp och ner. Med digitalisering 2.0 så menar jag att vi går från mappbaserad digital bokföring till digitala transaktioner. Vi går från dumma digitala verifikat till intelligenta digitala processer. Vad menar jag med det? I många fall så levererar företaget fortfarande bokföringsmaterialet i pappersform till bokföraren för inmatning i bokföringssystemet, för digitalisering. Många gånger så har företaget inga fungerande reskontror, eller i bästa fall så förs de här reskontrorna i Excel-filer. Då har man åtminstone något koll på vad man har skyldig sina leverantörer och hur mycket fordringar man har på sina kunder. Ledningen får en rapport, vanligtvis resultaträkningen, när momsen är deklarerad, det vill säga 42 dagar efter månadsslutet. Då är den redan ganska föråldrad. Och när någon frågar vilka händelser som finns bakom en siffra i resultaträkningen, så är svaret, jag vet inte, mappen är hos bokföraren. Och ett första steg är vanligtvis att vi digitaliserar faktureringen och mottagandet av inköpsfakturor. Det är två viktiga processer i vårt företag. Det är viktigt att få ut fakturor och det är viktigt att inte tappa bort leverantörernas fakturor. Från dumma digitala verifikat till intelligenta digitala processer. Vad är det för någonting? En elektronisk inköpsfaktura som följer Finvoice-standarden innehåller standardiserad information om bland annat säljaren, köparen, fakturan, fakturaraderna. Säljaren är identifierad med namn, adress, FO-nummer, köparen lika så. Fakturan är identifierad med ett fakturanummer, en betalningsreferensnummer och så vidare. Och fakturaraderna innehåller artiklarna eller tjänsterna som är sålda, antalet, enheten, enhetspriset och summan, momsen och så vidare. Och det här är bra, för nu behöver vi inte knacka in allt det här gång på gång. Utan när en Finvoice-faktura kommer till vårt system så följer den här informationen med. Vi det här slipper arbetet med att mata in det manuellt och vi slipper risken att vi matar någonting fel. För upp med handen den som aldrig har gjort ett fel. Intelligenta system och en intelligent implementering av de här systemen gör det möjligt att automatisera konteringen av inköpsfakturan. Om vi har ett system där vi kan lägga in i systemet en inköpsorder. Vi skriver i ordern vem vi ska köpa den här grejen av. Vi skriver in i ordern inköpsordern hur många vi ska köpa, vad enheten är, vad enhetskostnaden är och så vidare. Vi kan skicka iväg den här ordern elektroniskt åt vår leverantör. Eller sen kan vi bara ha den i vårt system ifall leverantören inte kan ta emot så här sofistikerade ordrar. Men den finns i vårt system och den person som är ansvarig, som har rätten att göra det här inköpet, den är ju den person som vet mest vad det här handlar. Sedan kommer leveransen, vi får varan och någon inspekterar att vi har fått den artikel vi har beställt. Det antal som vi har beställt och att allt är med. Så någon kan verifiera att leveransen är OK. Berätta att systemet leveransen är OK. En intelligent implementering av ett intelligent system så leder då till att när fakturan kommer elektroniskt in i systemet så känner systemet igen att den här fakturan hör ut i den här ordern. För vår leverantör har förstås identifiera i fakturan också vår ordernummer.
ser det här igen att leveransen var OK. Och systemet känner att priset på fakturan är detsamma som det skrivit i beställningen att det skulle vara. Så, och vi har ju förstås som inköpare hänfört det till rätt projekt eller rätt avdelning eller vad det må vara. Så att systemet känner igen allting och kan godkänna fakturan utan att vi behöver skicka den på godkänning. För vi har ju redan sagt att allting är OK. Det är en bit eller ett exempel på digitalisering 2.0. När vi ser till att de som faktiskt vet någonting om sakerna, de jobbar i systemet så att systemet har korrekt information. Och vad har hänt? Bokföraren har blivit utan jobb. Men det är inte illa. Inte ens för någon. Så då kan det se ut så här. Mappbaserad månatlig bokföring. Bokföraren knackar in pappersverifikat. Vi går ett steg vidare. Digitala försystem, manuell överföring till huvudboken en gång per månad. Digitala försystem och automatisk kontinuerlig överföring till huvudboken. Det vill säga det som händer i försystemen så händer också automatiskt varje minut och varje dag och inte bara en gång i månaden i huvudboken. Eller sedan då kontextbaserad automatisering av konteringen och kontinuerlig överföring. Nu börjar vi ha backspegeln i skick. Inte bara en gång i månaden utan hela tiden. Nå ja, look at life through the windshield, not the rearview mirror, sa Bird Baggett. Och det är vad vi har som tema för dagens seminarium också. Och då vill jag säga, då finns det två dimensioner när vi ska titta på det hela. Den ena har vi redan talat om och det är tiden. Men den andra är realprocessen kontra monetärprocessen. Och det skulle jag ha sagt om jag skulle vara professor. Men eftersom inte jag är professor så säger jag, det ena är vad som händer på golvet. Det är realprocessen. Och monetärprocessen, det som händer med pengarna och i bokföringen. Det är den ena dimensionen, tiden är den andra. Där har vi realprocessen, monetärprocessen och där har vi tiden. Och då får vi konsultens favoritverktyg, fyrfältet. Då ser det ut så här. På golvet så händer riktiga saker och i bokföringen så händer sedan siffror. Tiden, den är precis som en såpopera. Alltid när ett avsnitt börjar så berättar du först, detta har hänt, eller hur? Så vi ska komma med på spåret. Och sen avhandlar man dagens avsnitt. Och när avsnittet är slut, sista minuten eller sista halvminuten, så berättar du vad som kommer att hända i nästa avsnitt. Så att vi ska komma med på nytt. Medan vi förstås står här. Vad är det vi har då i vårt fyrfält? Jo, på golvet, i fabriken, i vårt företag. Där har vi det operativa utfallet. Det som har hänt tidigare, det är det operativa utfallet. Hur många enheter har vi producerat? Hur många enheter har vi sålt? Till vilka priser och kostnader? Och det operativa utfallet karakteriseras av volymer och enhetspriser, enhetskostnader. Det är det enda som finns. Hur många och till vilket pris? Hur många och till vilken kostnad? Allt som ni gör i era företag handlar bara om hur många och till vilken kostnad. Hur många och till vilket pris? Det var någon som sa, Mikael, då har du glömt kvalitet. Jag hade gått på kvalitetskurs nämligen. Så sa jag, det har jag inte gjort. För att om du levererar 100 stycken och två är söndriga så kommer kunden att göra en reklamation. Och då har du två alternativ. Antingen så sänder du två till så att kunden får 100 stycken hela. Och då har du en volymavvikelse. Du måste leverera 102 stycken för att tillfredsställa kundens behov av 100. Eller sen ger du en kreditering för de där två som inte funkar. Och då har du en prisavvikelse. Du får betalt för 98 stycken, men du har levererat 100. Så alla avvikelser mellan vad du hade tänkt att skulle hända och vad som verkligen har hänt, så kan alltid brytas ner till två faktorer. Volym och enhetspris. Det är det som händer på riktigt. Oberoende om ni är tillverkande företag, en butik, tjänsteleverantör, volymer och enhetspriser. Och det ger upphov till ett ekonomiskt utfall som vi hittar i resultaträkningen, som vi hittar i balansräkningen och som vi hittar i finansieringsanalysen eller vårt kassaflöde. När vi nu tänker på vad ska hända i nästa avsnitt,
Det här som vi förstår är ju backspegeln. Det här som vi förstår är ju de facto vindrutan. När vi tänker på vad som ska hända i framtiden så finns det två sätt att budgetera. Det ena kallas för top-down. Man säger vi ska öka omsättningen med 10%. Sen har vi en omsättningssiffra. Eller vi ska minska kostnaderna med 2%. Så har vi en kostnadssiffra. Eller sen kan vi ha bottom-up budgetering. När vi tänker på vad ska hända på golvet nästa år. Då gör vi ett operativt estimat eller en operativ budget som också innehåller volymer och enhetspriser, volymer och enhetskostnader. Hur många ska vi sälja, hur många ska vi producera nästa månad, nästa år och till vilka priser och till vilka kostnader. Och det går en bil från det operativa utfallet till det operativa estimatet därför att vad vi gjorde förra månaden eller i fjol, det är åtminstone en bra avstamp till vad vi kan tänkas göra nästa månad eller nästa år. Och till vilka kunder kommer vi att sälja, vilka volymer till vilka priser? Ja, vad sålde vi i fjol? Har vi några nya kunder? Hur många nya kunder ska vi ha? Och så vidare. Och när vi har tänkt oss framtiden i de operativa termerna, i termer av volymer och enhetspriser och kostnader, då är det inte så långt steg till att också få ett ekonomiskt estimat eller en budget. Så det går en bil från det operativa estimatet, från vår bottom-up budgetering till vad får vi i så fall för resultaträkning, vad får vi i så fall, hur kommer balansräkningen att se ut och hur kommer vårt kassaflöde att se ut. Och då kan man börja säga att vi börjar ha koll. Men vi förstår att utan en bra backspegel, utan en välputsad backspegel som vi kan lita på, så är det också jättesvårt att estimera hur det kommer att se ut i vindrutan. Om inte vi kan lita på siffrorna, på hur vägen såg ut där vi körde för en minut sen, eller ett dygn sen, eller en månad sen, eller ett år sen, hur ska vi kunna estimera hur vägen ser ut där fram? På Noga så använder vi Netvisor som vårt huvudsakliga redskap när det gäller att serva våra kunder med ekonomisk information och en miljö att överhuvudtaget jobba i. Och när det gäller då budgeteringen, när det gäller den här vindrutan, så har vi några olika alternativ att göra det hela. Direkt i Netvisor som sådant så finns det under rubriken ekonomiförvaltning en underrubrik som heter budgetering. Och där kan man direkt i systemet budgetera på summanivå eller på kontonivå. Det vill säga på kontogruppsnivå eller på kontonivå, på årsnivå eller på månadsnivå. Man kan budgetera kostnadsställe, man kan budgetera projekt. Netvisors inbyggda budgeteringsverktyg fungerar, men är kanske inte världens mest intuitiva att använda. Det finns ett alternativ som heter smarta Excel-filer. Det är Excel-filer med det här inbyggda makrokommandon. Man kan importera uppgifter från Netvisor till det här smart Excel som underlag för sin budgetering. Man kan justera sin budget och man kan importera tillbaks till Netvisor eller exportera från Excel till Netvisor den färdiga budgeten. Och när vi talar om den här realprocessen kontra monetärprocessen, så ska jag erkänna att budgeten i Netvisor, den är här ovanför strecket, det är monetärprocessen, det är euron. Där finns inga det här volymer eller enhetspriser eller kostnader. Vill vi göra den så kan vi göra den i Excel och via Smart Excel sedan importera resultatet av vår budgetering av realprocessen till Netvisors monetärprocess. Ni hänger med i mina fina ord. I Smart Excel så kan du budgetera i Excel, sen kan du importera det till Netvisor på summanivå eller på kontonivå, på årsnivå eller månadsnivå, kostnadsställen och projekt. Men du har möjlighet då i denna Excel att också bygga din budget underifrån. Eller sen har Visma som levererar det här systemet en
ny produkt som heter Financial Overview, som dels är ett elegantare och smidigare sätt att få ut bra rapporter ur Netvisor, men dels också ett mer användarvänligt sätt att budgetera. Återigen, på summa eller kontonivå, års- eller månadsnivå, kostnadsställen och projekt. Sedan vill jag till slut säga några ord om den kassaflödesprognos som finns inbyggd i Netvisor och som lönar sig att ta i bruk och lära sig att använda. Den förlitar sig i första hand på material som redan finns i Netvisor, till exempel från försäljningen. Så finns dina försäljningsfakturor. När du har skrivit en försäljningsfaktura som inte är betald, då finns den med som inkommande betalning på den fakturans förfallodag. Har vi tagit steget vidare så att vi också matar in försäljningsordrar i vårt system, så finns de med. Då har vi ett datum för när tänkt leverans och fakturering är, och ett datum för när den fakturan som vi ännu inte ens har skrivit kommer att förfalla, och så har vi förstås ett belopp. Betalningar, avtalsfakturering, återkommande fakturering, allt sånt här finns redan i systemet och återspeglas i systemets kassaprognos. På samma sätt är det på inköpssidan. Har vi matat in inköpsordrar, så är de med och påverkar bilden, synen på kommande kassaflödet. De inköpsfakturor som har kommit in i systemet, de är med och påverkar vår syn på kassaflödet och andra utgående betalningar. Lika är det med alla andra typer av kostnader, löner och så vidare som kanske redan finns i systemet. Finansiella intäkter och kostnader, till den del de är det här, finns med i våra löpande transaktioner. Så det här är allting transaktioner som har kommit in i Netvisor på ett eller annat sätt på grund av att vi gör vår business. Men det är klart, om vi vill se lite längre fram än 2 veckor, för det mesta av försäljningsfakturor och det mesta av inköpsfakturor så förfaller jag inom 14 dagar. Vill vi se lite längre fram än 2 veckor, så börjar vi inse att det är ganska mycket som inte finns med. Då har vi möjlighet att lägga in egna transaktioner. Då kan vi lägga in egna transaktioner för försäljning. Vi kan lägga in nästa veckas eller nästa månads budgeterade försäljning, så att säga. Eller inköp, eller andra kostnader, finansiella intäkter och kostnader. Och på det sättet så kan vi bygga en bild på ett och samma ställe. Vi behöver inte liksom göra det här på ett rutigt papper eller lite bättre i en Excel vid sidan om som sedan genast är inaktuell. Utan vi har möjlighet att göra det här i samma miljö där alla våra transaktioner som ändå händer varje dag också finns. Och sen kan vi programmera de här egna transaktionerna att försvinna när den riktiga transaktionen har hänt. Så att vi behöver inte ens ta bort dem själv. Så det finns rätt mycket möjligheter idag att börja bygga en vindruta. Backspegeln har vi haft ända sedan Luca Pacioli. Den har blivit lite mer high-tech med tiden. Men det är också upp till oss och vår bokföringsbyrå att se till att den är putsad och ger en bra bild. Men nästa steg är att börja bygga den här vindrutan, ta i bruk möjligheterna att skapa oss en bild av vad som kommer att hända. Då behöver vi inte må så illa när vi kör vårt fordon. För jag tyckte faktiskt att det var tjumigt att se på den där bilden eller den där filmen. Så till slut, kontakta noga när du vill få hjälp att fixa vindrutan. Det vill säga när du vill komma igång med din budgetering. Några av de här personerna på bilden här finns här idag också. Monica sitter där bak och Tommy sitter där borta. Och de är mycket mer experter på det här än jag. De kan det här på riktigt. Jag kan bara lite prata om det. Tack ska ni ha!